Den ordnar sig själv. Jag försöker bara ta en bild och visa ägaren. Det är en liten film och så kommer den bli stolt. Ja. Oh, jävlar, ja. Jäklar, alla de stora hundarna var rädda för min hund. Hur de tänkte. Vilken pondus. Den är ingen vatten. Nej, han kan inte dricka i hinken. Där får vi ta. Vi har också kastat det, eller hur? Nu är han med, eller? Ja. Vart vill du? Det är jättekul ju. Ja, det är kul att han slappnar av nu. Ja, men storleken på hunden sitter mellan öronen och inte i kroppen. Nej. Det gäller ju att de andra hundarna inte brottas för mycket runt omkring så de ramlar på honom. Nej, exakt. Det är ju det. Han verkar ha bra koll. Jo, man måste det för att överleva när man är så här liten. Då måste man ha koll. Han är som en magnet, hans bakdelas. Egentligen kanske man säger till honom att inte hålla på sådär, för det gör ju det med de andra hundarna. Man kan ju inte acceptera att han ska dominera allt. Hans ägare tror jag ska bli stolt över att säga, åh gud, titta min hund, kan leka bara med det. Han leker med en amsta. Jag antar att han får lite mer självförtroende då med Bitas. Han behöver inte mer självförtroende. Behöver han inte. Jag vet inte bara det att han är dum.